Lyfter mig upp, lyfter mig. Ja, nu är jag i stadsparken igen. En liten eftermiddagsflykt. Med kaffe här också. Så nu ska jag ta mig till en av utsiktsplatserna. Så häng med. Ja, då sitter man här. Utsikten här i. Och en mugg kaffe. Skål och välkomna. Nej, så nu vet vi inte mer tåg. Kanske imorgon, jag säger kanske. Men det får vi se då. Annars var det väldigt trevligt faktiskt. Åka lite tåg. Och nu känner man för att liksom gå hit till stadsparken. Ja. Säger ni, en underbar vy, va? Ja, nu ska jag sitta och ta det här kaffet så syns vi sen så. Man är av varann. Hej, hej.